Men kolla, han är hans ensam ut alltså. Han sitter utan någon polare. Nej. Åh, oh, snyggt träffat. Du, kolla, han ser ensam ut, mannen. Tänk på att han inte tar till sig där. Aaron Sweet, tack så jättemycket för din sub, mannen. Kung är du. Hur länge är du live? Det blir nog ett tag till. Tjena Anton igen. Kör Playground. Nej, slugger, det är ju så tråkigt. Vad kostar det att bli sponsor? 49 kronor i månaden. Addar L22 sponsorer. Ingen aning. Nu vet det tusen då. Kör Pleasant då? Ja, det gör vi. Det gör. Ja, gud, men vad är taktiken? Vi behöver hitta jetpack snabbt och Rocket Launch, det är det viktigaste. Och sen behöver vi bygga mycket... Olof, tack så jättemycket för din sub. Ja, jag tror glöm inte subba, glöm inte lämna tumme upp. Ja, jetpack är ju fan hur viktigt som helst i detta. Men det är typ det viktigaste av allt, alltså. Annars är vi kör. Och jag tänker, alltså, grejen håller ihop. För problemet är när man jetpackar någon annan, när man hamnar i jetpack-fighten. Den som landar, trillar på marken, där liksom. Och alltså, varför det är 100 pers i present? Jag vet inte. Vad tar vi? Röda tegel, typ. Ja, vart är den någonstans? I hörnet här borta. Ja, jag kommer inte, jag hinner inte. Oh shit. Det är lugnt, kärre man, jag kommer. Samma ställe var det. Jag hoppas jag får en jetpack, alltså. Ja, man börjar med nej. Ja, jag fick en pruttbomb, alltså. Det är nice. Och en rocket också. Jag har två jetpacks. Nej, man kan bara ha igen. Jag kommer. Åh, jag träffade någon med min pruttbomb. Jag kommer till det. Vart är jetpacken? Det här uppe, övervåning. Nice. Tackar. Slugger, mitt killrekord är 21. Åh, det här var inte din. Nej, de skjuter på oss. Nej, men jag har bara nades. Jag har inget annat. Okej, då går vi och fixar det då. Jag har 7 skott på min rocket, men... Så vi tar det blåa huset, eller? Ja, det var en här vid. Försöker flyga förbi på utsidan så jag kan titta in i fönstren. Han är på andra taket. Ja, där. Han har inte sett oss. Vänta, jag går på. Söker Kobe. 3-1. Fick han? Nice, man. Ja, ta hans vapen från honom. Haha, sjukt det låter. Fett. Det lät jättefel, mannen. Ja. Jäklar. Du har båda, där kan jag killa borta. Alltså jag har bara 5 rockets, jag försöker ta det chililito. Kom igen, mannen. Nej, min jetpack. Snyggt. Jag glömde bort min jetpack, alltså. Jag tänkte inte på alls. Nej, jag glömde också att de tar slut, liksom. Ja, men man tänker inte på inte det. Alltså, inte i det här läget. Visst, i vanliga lägen, men inte här, liksom. Sen var det så jäkla länge sedan man... Ej! Oj, förlåt. Det är lugnt. Du, det kommer. Ja, just det, var heal också, alltså. Men han verkar bara dra. En knocka. Snyggt. Han hade bara den. Ja, kolla killar borta. Nej, vad tur vi har allt var de som kom, alltså. Ja, inga vapen överhuvudtaget. Det är så. Shit. Nu har mina hörlurar går på botten. Jag vet inte om någon långsladd där som kan ladda. Nej, den här får gå. Ja, verkligen. Jag hör den där borta. Du måste springa riktigt. Ja, insliner kommer ihåg det. Jag får se hur länge jag håller, alltså. De borde väl hålla en matchut eller... Den varnar liksom inte först, eller? Jo, men den gör den nu, men jag vet inte. Jag har aldrig hört det varningsljudet, det är därför, alltså. Okej. Nya lurar, mannen. Du, jag har en tårta borta, så vi går och käkar lite där. Eller hinner vi? Jag vet, jo det gör vi nog, men... Jag satsar. Så jäkla långt. Jag vet, jäkla obekvämt springas där, alltså. Jag är otaggad på det. Men det konstigt inte någon... Aha, det är Sören som käkat allt redan. Ja. Nice. Kul. Springa hela vägen dit. Alltså, verkligen. Men det är konstigt om man har en timer på shotgun som inte på 7 stycken raketkassan. Där var de som drog rifts en bit bort. Ja. Men de är inte på så här 7 stycken raketkassan. Det är fritt fram, alltså. Ja. Kolla på finns syster. Jag ska se om inte de landar bakom. Alltså, de kommer ju för sig komma mot oss, alltså. Det bara... Ja, då jag ser dem. De är där, alltså. Han är typ precis här. Jag ser han. Ser på att de landar på hamburgaren. Han gör det alltså. Nej, han... Alltså du kollar... Jag tycker skit om honom då. För kolla vart stormen är. Ja, han tog riften också. Jaha, de rift där. Ja, mannen. Det är inte vart hans polare är då, för han hade någon. Ingen aning. Men vi drar eller? Ja, vi gör det. Det är ingen del så att det inte har varit den ännu. Han lär bort på Bahamas eller något. Kan du visa min locker? Det finns en video, Kalle, på min kanal. Jag checkade scenen på vägen, alltså, så det är helt tomt och dött utan i fabrikerna. Det var någon där innan, men det var typ 2 minuter sedan eller 3 minuter sedan. Ja, ah, okej. Okay. Jag tror de som har lootat allt. Man hade inte de här läget förut, det här läget fast med shotguns bara. Det måste ha varit skitkul, typ shotguns och såhär granater, eller vet du de? Såna här inputs. Ja. Men de hade det typ 5 minuter sedan avakterade. Jag vet inte, tror det var för att alla byggde skybase. Åh, en i vattnet, en i vattnet. Ja, jag ser han. Stacka. Ja, det där är jobbigt alltså. Kom någon bakom dig. Nej. Oj. Vart är han? Jag vet inte. Han kastade bara en massa klingers. Men stormen kommer. Ja, de är uppe på berget. Ja, på berget. Ja, struntar om det. Ja, ja. Tråkigt, man vill ha honom ute i vattnet alltså. Ja. Ja, det är bara att dra då. Åh, du, står där! Vad sjukt! AFK-snubbe eller? Jag tror att han var AFK, ja. Nu är de utanför stormen där alltså, han springer. Jag säger som den här då. Åh nej, jäkla stormen kommer snabbt. Jag lägger lite C4 längs vägen för att se vad han går på dem alltså. Ja, gör det. Nej, jag sprang lite för tidigt. Ja, jag släppte mitt bandage för C4, det var det sämsta. Dåligt på slut. Va? Nej, jag var 4 stycken ändå alltså. Jag hade löpt dem nu alltså. Ja, jag ser lite luta framme också, eller? Eller huset? Ja, jag ser. Jag har bandage också så. Ja, det har jag, men nice. Ligger ett medkit av någon anledning? Se där, ja. Varför inte? Och lite bandage. 2 medkit till mig. Oj, oj, oj. Okej, okay, hur gör vi nu då? De är skiftiga och flash i cirkeln alltså. Jag försöker ju hålla koll på dem här bakom, men... Just det, de lär ju komma snart alltså. Jag vet inte var de tog vägen faktiskt. Kan de ha dött eller? Nej, jag tror inte. Det har stått något i chatten än alltså. Jag har inte sett något alltså. Kan man dra den launch eller något sånt? Kanske. Nej, här är de. Kommer. En och jag. Snyggt, vart är de? Ja, de är... på berget, va? Vet inte vad han står dock. Nej, han är precis innanför. Jaha. Hm. Vi får passa oss ovanifrån bara. Ja, han blev nog downad, ja. Jag bara healar lite. Ja, för ifall hans polare hade varit downad utanför ringen, då hade de... Så att han måste ju vara levande någonstans. Ja, här! Kommer. Nej. Ja, jo, men jag fick han. Det var, okay. Det var värt det. Det är jäkla läskigt bara gömmas där inne i skolan då. Nej, jag vet inte var han kommer ifrån. Han kom bakom mig. What? Om det nu var hans polare, kan ju varit någon annan. Ja, det är sant. Du vet inte att de guidade. Tack, Dexter. Alltså. Nej. Det är konstigt. Tjena Lena, tjena Helmer. Tjena Gustav. Jäkligt konstigt. Nej, nu kommer ju stormen igen. Ah, kubba. Det här kommer aldrig gå för mig, kan jag säga. Vadå? Ja, det är topp. Jag är medkit dock. Ska jag droppa en del eller? Ja, jag har 10 mandat om vi byter. Okej. Okay. Ställer jag mig på healen direkt sen. Hinner du göra det då? Ja, hellre det än att dö i stormen, tänker jag. Det är sant. Ja, just det. Du får rocket rida mig. Ska jag göra det? Nej, vi springer fan snabbare än stormen. Jaha, då så. Ja, spring lite mer till höger borta så har vi stormen långsammare. Jag har ingen launchpad tyvärr heller. Jag tror det löser sig. Ja, jag tror det är lugnt fan. Du klarar det va? Ja, det var tappat mot HP. Ja. Skönt ju. Kommer L22 streama snart? Jajamensan! Det är hemma från semester. Största frågan. Nej. Ja, varsågod. Jag tar mig på något berg borta, mannen. Ja, ser dig. Jag bara tar mig in i ringen just nu. Ja, gör det. Oj, min hjärta tog slut. Åh, nej. Eller alltså själva laddningen. Ja. Jag blev avsrädd. Jag börjar där med halvtank alltså. Hur ligger du till? Jag har full, jag bytte där borta. Ja, ah, just det, jag såg det. Ja, men nice. Klinger så här ifall du ska ha alltså. Inga minisköldar dock. Det är typ det vi behöver. Ja. Du var där de som langar granatkast eller jag döv? Jag tyckte jag hörde alltså. Jag behöver lite mer material då, farma lite. Alltså det går åt snabbt fast man inte tror det. Men det är den här jetpacken som gör det. Alltså de bygger ju onödigt mycket liksom. Nej, ja så är det. Ja du, det är bara 10 pers kvar, vi kan ju vinna här. Det är klart vi kan. Jag tror på oss, man. Jag tror på oss. Nu tar vi vinst, okej? Okay? Vad är taktiken du ska göra för att vinna då? Jag har aldrig varit där högt uppe i en sån här. Där var det... som program. Eller? Ja, det var någon. Håll utkik alltså. Kolla. Vi har rifts fram. Nej. Det är en missile. De är uppe. En guided missile. Ja, det är du. Här någonstans. Lite till höger om den pilen. Nu har de som sitter och chillar alltså. Typ så här. Ta dem ovanifrån då. Jag tänker det. Jag kommer från vänster. Jag kommer från höger. Jag försöker scouta alltså. Där ser jag sen. Åh ja, har en jetpackare. Annars är jag död. Nej! Oh my god! Det funkar! Han hade inte jetpackmannen! Han hade inte! Jo, han hade jetpack. Nej, skojar du? Men han gjorde ingenting åt det. För han drog en sån här launchpad, eller bouncypad-grej, vad heter det? Du vet vad jag menar? Ja. Du, någon av oss borde ta den här guiden, eller? Ja, kör om du vill ha. De är så jäkla dåliga, tycker jag. Det är så, alltså. Här är minis. Ja, tack man, behöver du skott? Nej, jag tror de är högst uppe i berget där borta. Ja, det är jag. Jag har 23, alltså, jag tappade en okej. Jag har 112. Åh, jäklar. Ja, droppa gärna lite sådant. Yes, de är uppe på mormorsberget, alltså. Guida mig, kör upp mig där då. Aldrig i livet, det är döden. Nej, det är det inte. Du, det är typ 3 personer uppe, alltså. Ska vi dra, eller? Du har ingen långspel, va? Nej, jag har nog inte det. Jag har bara bounce pads. Ska vi dra bounce pad upp här, alltså? Kör. Jag vet inte om det kommer gå, eller? Nej, för sig. Det kanske är riskigt. 8 pers kvar. Så 6 pers. Han ser inte oss. Nej, de gör inte det. Nu kör vi, brother. En knockad eller död. En till här. Kom igen, ska du tajma det här med. Ah! Kom igen, jag vill tajma med. Låg. Nej, nice, han fick den. Vi fick han. Nice. Skön kill. Nu kommer guided. Ja, jag hör det. Ja, det låter så läskigt alltså. Låter som ett jättebra. Du har ingen bandage eller med hela vägen. Nej, jag har ingenting. Ja, jag droppar ju bandagen igenom dummannen. Det tar koll på så här alltså. De är vi har medkit här nere och bouncy pads. Eller inte bouncy heter de. Inputs. Åh, nice. Ifall du ska ha alltså. Jag har ingen direkt plats till det dock. Nej, för sig, det kan du. 3 pers kvar, alltså. Det där vet du, va? Vart kommer ni ifrån? Jag undrar oss precis. Han lämnade den. Ja, jag såg den. Det där är en solospelande. Ja, det är det. De andra 2 var mot dig. Ja, han kanske inte har något annat där. Han skjuter bara den typ. Eller nej, jag ska bara. Nej! Jag tror att jag dyker där. Nej! Nej! Ja, han fick sig själv. Ja, du slapp dem som de kommer. Jag ska kolla för att se vart de kommer från, jag har ingen aning. Alltså, jag hinner inte detta. Nej, men spring då. Det kommer ju skada hur mycket som helst, eller? Ja, det är sant. Dra, spring. Det fanns långt med dock. Ja, det kan inte riktigt där. Jag försöker se, jag tyckte jag såg dem där borta från fabriken, men inte säker, man. Ja, jag tror jag vet vad de är. Ja, där kommer skott. Jag litar på det, du tar den där vinsten åt oss. Jag vill ha min första sån här vinst. Jag har inte heller något. Nej, vi måste få första vinsten. Kom igen, mannen. Vad sköter de ifrån då? Jag har ingen aning för att veta det. Ta någon där borta vid grön, du ser. Va? Ja, den blir på bron, på bron. Jaha, shit. Jag undrar för någon sätt det. Har du ingen guide idag? Nej, jag har inte det. Det är nu du hade velat ha, mannen. Jag tror han har sett det, Jo, Cookie, men du skriver ju samma sak hela tiden. Men tänk ifall det är inte ett lag, alltså. Det vore ju turen för dig. Jag tror att det var båda, alltså. Och så måste jag ditåt för att... Härligt, han har inte sett dig. Jag kan försöka se ifall han lär jetpack. Han kan inte ha jetpack. Jadå! Åh, jäklar. Ja, han har jetpack. Men kolla, han ser ensam ut, alltså. Han sitter ute av någon polare. Nej. Åh, snyggt träffad. Du, kolla, han ser ensam ut, mannen. Tänk på att han inte tar upp jetpacken där. Nej! Joss, hörde du vad jag sa? Malle, jag sa ju, tänk på att det inte är jetpacken där, det var skitång. Kolla, han dansar åt oss. Jag vågar inte landa ju. Han dansar åt oss nu, Joss. Malle! Jäklar, jag var så nära vinsten. Så jäkla jag nära. Jag vågade inte landa. Han hade skjutit mig direkt då ju. Ja, det är sant. Det är jobbigt, alltså. Det är jobbigt.